Yeah.
Dommeren Louisa første dommer Geia i Brekne, andre dommer Johan T. Heinesen. Som mannen i det Philip Flay, nummer 6 Nils Niklasen, nummer 8 Roe Helse, nummer 12 Rasmus Hoff, nummer 11 Sone Jon Pedersen, nummer 16 Johanna Elisson Wang, nummer 18 One Jakobsen, Libron nummer 2 Hjalmar Johansen, og velger Christian Mikkelsen. Lige Charles nummer 8 Oskar Haraldsson Weier, nummer 3 Olaver Jensen, nummer 6 Heitor Andersson, nummer 6 Nils Erik Andersson, nummer 8 Inge Åle Jakobsen, nummer 11 Jan Weier Simonsen, og Libron nummer 2 Jan Peter Stolko, og velger Reiko Petrovic. Hjertelig velkommen og Johan Tyst. Så fyrir vi klart at byrja fyrra FN-finalene tja mannen mellom Fleir og SOI. Leikerne og alle kommer av vattelen. Da vi skulle byrja. Berur SOI vi skal börja desten. Nummer 3 Olaver Jensen för att servakna igång där. Det gör han nu. Så Flavien går on Oliver Meisner go mottagare här från SOI. Sone Joel Pedersen skorar första steg i det. Lägger Flair åt 1-0. Nummer 6 fra Fleir, Nils Niklasen fra serva. God serva fra honom. Det er bedre stånd kontikker mot dem. Så Fleir. Rasmus Potts slår ned om. Det er godt smash, men det er resten blokka. Og så er 2-0 til SOI. Smash fra Oskar Haraldsson og Weier ved blokka. 2-0 til Fleir. Og til nummer 6 Nils Niklasen i 8 server. Han tar for lengt. Så er SOI kommer i stigatallene. 1-2. Ikke server fra SOI. Så nu over at blokker. Nei, han fjerner da ballen ned i gulvet. 3-1 til Fleir. Det har vært nummer 8 til Fleir, One Jakobsen i server. Og Østner går mot det her fra Sone Joel Pedersen. SOI skårer rett av stiget. Så det var 3-2 til Fleir.
som servan fra SOI. Flere stories der, der var Sonny Ole fremme rum. Oskar Heraldstå slærer for SOI. Vi kommer flere. Blokka. Han lever den. Og så kiksa det til Oskar Hevinge John og Chloe med fingrene her. 4-2 til flere. Og det blir Sone Jol Petersen, vi skal se hva. Og for lete. Så er det bare et stig av måned. Så var han 4-3 til flere. Oskar og Heraldstå og server. Og kjenner vi god mottøkka her fra Une Jakobsen. Først hemmer Alde Hesson, så Jaunleiker 4-4. Sånt nervøs början halde jeg fra Bavan Leon, men jeg stendte sånn det er nekve på spill. Oskar Heraldstå og server. Velslige her. Ja, Johan Erna Vank. Lägger efter flere 8. 5-4. Nummer 2 Rasmus Potts server og innete. Nekver avprovokerer feiler her fra början. Støvan 5-5, men det er fra Bavan Leon. SOI beservende til Nils Erik Andersson, Lisje Berns SOI. Leslie og så SOI. Og vel smasje av Rasmus Potts. 6-5 til flere. Roy Hetsi av serverne. Teitur Andersson i smasher her. Så i färre möjliga träd. Att det är Teitur. Ganska lägga högt tjano, men han färre lika väl takt sig upp och storspalt på nio mot gallen om. Och han får fler spelare än 8-3. Jaunleiker 6-6. Så det är nummer 9. Inge Ole Jakobsen ska serva. Ser det väl spalt där och flera lite gott allop. Gott plats ute till Una Jakobsen och han gör sig sen dalt att slå bollen i golvet med i backlinjen flera till 8 6. Så då Johan Arne Bank. Tight vi blockar. Blockar tight Andersson och som lastna 8-6 till fler i första setet. Johan Arne Ellison Vank server atter. Då server gott trust och mot backlinjen är det Taj Andersson som över släger för neck från alla spelen till SOI. Så det fler och Jakobsen och atter slår han väl ut matchen och till mucho 6 till fler. Så blir vänjar in till SOI, Rajko Petrovic om timeout. Fler finner Gabriel och där vi 3 mot station mucho 6. Och det är ett timeout och står nu 6 mucho. Det har vi Johan Arne Vank för att serva. Så tror fler kan inte bara lastna. Det gör det så inte. Väl Lisi av SOI och lätt handa bollen färra. Så det 2 stiga mål. Shane Nuccio.
Det var en Jadamon, Olavur Jensen, om man att serva. Och för nätet, sen det var Zero Finder. Här från början, det från Baven Leon. Efter Truls Diamond touch shade till Flair. Nils Niklasen kör sig till att göra serva. Och då serva från honom, Västner Michelin går Esselin och Berg, Oskar och Haraldstov och Jan Peter och Stanton efter samma bult i här. Och det enda vi att Flair vinner stiger och Ötterlastarna 11-21 nu. Att det är Nils Niklasen här. Resui. Tighter. Very block over. Gott very spel från Flair. 12-21. Som säger man från Nils Niklasen. Han därför lägga längt. Ja, för en servofiler här. 8-12. Alltså Flair 8 vid 4 stycken. Tighter Andersson. En av yngre spelarna vet någon. Nu är han gammal. För jag servar nu. Rasmus Potts vid blockover. Daften lever en. Så Esri här. Gott smash här från Nils-Erik Andersson. Mucho 12. Tighter och servar in sätt. Rasmus Potts lär han och det gör han äckliga väl. 13 Mucho till Flair. Flair tycker väl mot här, så är det Sonio. Nu kör något till, nu kör andra och hälsa, men så gör tämmer allt av det. Och smash för Oskar i Haraldstov, men att det tycker Flair väl mot det. Och ser det väl sli här. Ja, Nils-Erik Andersson, en affär. Touch och Troy. Det är outgörs. Det mesta som han är och finns igen. Så är det väl. Så är det nummer 11. Jon Vaje Simonsen, yngste spelaren av Vätterlund, 15 år gammal. Flair till Grantan, Rasmus Potts. Till Fjörstan Tutscho. Flair 8 vid 4. Sunil Petersen. Till så förklarar han att säga vad här. Känner det Michelin här Esselin för skulle ta den nästa bollen men därför så bättre honom. Det är så Oskar här att stå. Flair för att ta bollen. Rasmus Potts. Blocken i fyra. Så det är så. Det så tar vi det så Michelin här och Esselin och tvärför det. Så inte kaotiska bollar vi där var vi gör här lötna. Och vars kurs för att ta händan. Så Nils-Erik. Flair för Fätranen. Och så är det Joey Hens i outcher handan bollen. 15 i touch. Kanske skärda mest. Polera jag fotbollsspelet än i hela finalen men hårdast allt nu så säga att det är Flair som kommer väl bättre in i det första sättet. 8 vid 5 stycken. 15 touch. Serva från Sonil Petersen. Nils-Erik. Smash. Tattar ner någon. Och det är via SC-hallen och så putslar domaren. Och han säger att Flair spelaren här var väldigt hinner med in nätet. 4 Stiamona. 11-15. Oskar i Haraldstov och Vaje att serva 4 SC. Vi ser domaren inledningen ute. Han är ute. För de söjer linjerna 16-11 till Flair.
Rasmus Potts server. Rasen för ut. Så vi har nämnt jag skrev ner men Neckfer serverfiler här i första setet. Tal 16. Det är så Tighter Andersson som smashar. Fler för Petra som bollsmål. Roger Hense i blockover. Det är så SU får det Petras ner. Nej, tänkte vi att fler outgör Jan Arne Wang ständer fram vid nät Trustran i golvet. Seichan 12. Så vi ser vad det kommer från Joa Hense. Och ser vad är Tighter Andersson. Lite grann tekniska och på flagblocken. 13 Seichan. SU gör nu skifting. Spelande vänjaren Rajko Petrovic kommer in för Jon Vaje Simonsen. En 44 år gammal inför en 15 år gammal. Så gör jag sen uppkörning upp för Jon Vaje Simonsen. Inkörning nummer 70, Rajko Petrovic. Spelande vänjaren SU Rajko Petrovic. Vi är Neckvar runt vid finalen. Så Brookside domaren. Första färgång där till. Inte Olle Jakobsen säger att det är SU. Rasmus Potts. SU. Tighter Andersson. Slävar i platsen och i golvet. Det är goda aktioner vi har här från Tighter Andersson. Så visst jag måste nu. Första Seichan. Fler pyrom timeout. Så tänker fler som sitter timeout och så var det Seichan första. Vi deliver fler veri om men det ska ulla lite till att SU kan grävas in att det är sättet det kanske snurrar lika det kommer av avmarska tekniska fejlen att det är rättligen Neckfer från Bavon. Vi ser Joel Jakobsen. SU färdar nej fler ut vända bollen i väst. Det SU färdar i rummet det gör där. Och väl smashar av Una Jakobsen. Så fler att råda i 4 och Achan Fyrstan. Jon Arne server för fler. Erik Erik Andersson flickvande. En god smash med en god mottagare hinner med igen. Det är så Tighter. Och så fler. Och här är det för Boboslav. Fler är SU vinner att stiga 15-18. Där skulle det att samma som några stiga redan nu. Där skulle ödlas vara att det är i första setet. Det här är Olav Jensen som ska serva för SU. Som jo, men jag Peter Stanken över Lisa där. Det kommer så det ser Andersson ju en supersmash. Och för att färdast ner. Fantastiska väl kämpa här av fler linjer så får han där bollen spelat där. Oskar. Så det fler. Rasmus Potts. Och in det alltså la inte väl. Så är det bara 2 stiga månader. 16 matcher. Fler åt av 2 mål. Där vill Olav Jensen. Tighter Andersson och vinner en steg till SU. I halvdelen andra plats Titan och vinner flere steg för SU. Så sista mötena. Ett steg av målet. Seichan och Achan. Så fick vi välja spänning i att det här första setet.
Olav Jensen av serva. Og serva fra Neisne. Roy Hense slår skjer hardt, men fantastisk vel ikke mot Jan Peter Stankon. Terje Andersson. Så Fleir. Blockover. Lever enn i Fleir hovene. Det er slie av Ola Jakobsen, men det er Jan Peter Stankon her. Terje Andersson. Og en affär avgjørende for i SOI. Likla spiller den tja. SOI er så løtene her. Arjan, og så det Eisne Rosa, Liper noen tja. SOI Jan Peter Stankon som nu virkelig affär gräva de flesta bøttene der oppe etter, som flere smasher i hinna hovene. Nu Janlager, Arjan. Så vi klarar för gång dator. Olav Jensen ska serva. Achan. Och för neta, ja netta för nekt för serva final här i första set här kan vinna set. Nils Niklasen har serva för Fleir. Och tar han färda och han får ut. Efter en serverfiler, og det er ikke Ivas du i at herfor er vi tås om, og Pavon Leon tar vi få en stek at han har første sett i om at det er mover neighbor serverne. Nøytjan. Terje Andersson. Og hva så kan si av dommeren, SOI til grata stige, og så er SOI alltid om ikke Terjefeil for fest og fer, og jeg som sett noen av 8, tar 8 vi 1 stige, 20 Nøytjan. Det var väl SOI som har haft att beta spel i dessa systemlötena. Terje Andersson. Rasmus Potts kommer här. Och så är han i golvet. Nihilist 20-20. Det blir One Jakobsen i server. Erik vill blocka över och kan så fantastiska väl teacher av Olav Jensen. Det ser jag från träet. Tar ledden färra. Väl Lise av Ona Jakobsen. Plockar sig ner i sista löta. Och så är det att Fleir som är 8. 21-20. Ona servar för Fleir. Och det är snart för upp. Men det väljer så att här i sista löta. Och kommer Rowe. SOI, det ser Erik Andersson. Ramlar han i golvet. Jan lägger efter 21-21. Så är det Rajko Petrovic. Spelande vänjaren till SOI. Vi ska serva. Blocker för här. Fleir ena på träd. Rasmus Potts. Så SOI. Oskar. Här har stått sländen i rum. Det kommer Roy Hense. Atlatchen, där får tidigt för nu honom. Rajko till Nils Erik Andersson som vinner att stiga 22-21 till SOI. Rajko Petrovic här. Där kämpar här Olav Jensen och Fata som Darsman. Nils Erik Andersson slår han, så kommer Fleir här. Slår harst, men i halvtiden som bollen för ut. I halvtiden för ut. Terjeran, han är 8-4. SOI 8 bit 5 stion, 23-21. Så kan jag säga om det akkurat jag har tänkt sig att det var annars Fleir som stora pastor som jag sett någon där av 8, men SOI har välja svär att det. Rasmus Potts. Ja, där ger han häcknesliga blockaren till SOI vantar ett hardt smash, men han styr han bara späk till nu.
blocken, så valgte jeg bare dette med gulvet, bare ett slia måned, 23-22 til SOI. Flere skal serva nu, Sone Jol Pedersen. Over nettet, så er SOI 2 settboltar, her er første settet, og 8-24-22, og vi har vært høylig at jeg servefeiler. Og i første sett er enkelt ikke å skrive der nye til må ikke om tar touch eller mer enn til. Oskar i herren stå. Man fikser her til flere mottøkene, som er over her. Og slår han har blokket over. Etla foran i nettet. Og etla foran er det SOI som vinner første settet. 25-22. Etter det høye flere som er 8 store part er setten nå. 1-0 til SOI og i setten. Leder fra SOI 25-22. Så fra linja komma innan fra vattlen. Vi får att börja på andra sättet kvar jag löta. SOI 8-1-0. Här vunna. Första sättet 5-22. Det blir Roy Hense, vi skal se alt I gang der. Ser godt serva fra honom. Jeg skal alltid ikke måte gjøre Teitur Andersson, og Teitur kommer her. Lykker vi at skåre første stiget, og Teitur er næstene.
Stor på berøring her. Ja, flere linjer. 1-0 til SOI. Olav Jensen, her var det til SOI. Vi tror ikke han nå, for jeg ser hva nå. Vi har spalt her av flere. Vi kan oppføre mine til Jan Arne Wang. Vi snører han i gulvet. 1-1. Jan Arne server her. Teit Andersson som skorer i next day for SOI i første settet. Etter SOI her. Det er Oskar her altså stående. Og smash, men det er for akkurat Ole. 2-1 til flere. Det er Oskar her altså stående. Smasher vel, meisten vel mot ikke og flere linjen. Det er Nils Erik Andersson, det er en god smasher. Rasmus Post, vi er en god mottøker. Så brukes det dommeren for nedfeile. Og mot SOI. Støvann 2-2. Og så SOI kjører de 8 vi setter. Første settet 25-22. Her er det så nummer 6, Teitur Andersson, server. Vi skal gå mottøker her. Lattspil til Nils Erik Andersson og trusser handabalten i gulvet. 3-2 til SOI. Teitur Andersson. Då var det servereisende. Det var virkelig lagt trusst av flere linjer. Og ikke om lastene 4-2 til SOI. Vi halder at Håkan har løte at eventa servingene er i gang. Og i første settet kommer en trillvann til utspillet så som så. Men da alla ifra, jeg halder at det var alla ikke vært en 15 år siden, så tok det et time-out. Og Sujan er halder du se rettelig godt ut av dem. Han var så mindre godt, server han for og lengt. Nils Niklasen, det er sin dreier server her. Rajko Petrovic vil blokke over, men tar for å spille i gang datter av sin i hodet. Og så smekker Nils Erik Andersson til og i blokken, og det er SOI Ferstie. Det er Øtja, 5-3 her i hjørnet settet. Og det er 8 vi er en settet, vunda første 25-22. Rajko Petrovic server der. Det er Sunjo Petersen, det er ikke virkelig storstad som bøttene ned mot Vøllen, og her til Olav Jensen nedfeil. Vi skal litt an oppfatter i bakkerslanen, og så tenker vi nå i nettet. Flere Ferstie. 4-5. Ole Jakobsen gjør sitt dreier av serven. Og Eian Hels er inne, det var nødt til å takke han. Oskar i her stå, vi blokker over. Og så Jauna flere til 5-5. Ole Jakobsen. Fint server fra honom. Nils Erik vil blokke over. Oskar Helst og Petrons. Olav Jensen. Og vel slige her av Nils Erik Andersson. 6-5 til SOI. Oskar og her står og veier server her. Jeg så flere. Jeg synes det er ikke lenger, men derfor også om at det er Jan Petter Stankon, Olav Jensen. Så kommer smasher fra SOI, men der er en blokka. Ikke Ole Jakobsen med blokka over, og flere Jaunar til 6-6. Så det er Sunjo Petersen fra serveren. Vel. Nils Erik, smasher. Vi kan franda måltøkken over ut. 26 lesser.
Jan Peter Stanko för andra barsmuron. Rasmus Potts slår väl för SCN Fatron och så väl kämpa här av Jan Peter Stanko. Rasmus och John gamla dagar. Så checkar så väldigt smyra fler jaunar till Shay. Rasmus Potts ser fyra fler. Efter Andersson, han räcker han skarpt och så är flera åtta tjej. Rasmus Potts ser vi. SU svärar på en av en efter. Inte Olle Jakobsen. Spelar så jag lägger 8-8. Ser Jon finala vid den här där. Första sättet vann SU 25-22. Tack. Så Jan Fyrse och här gör punkt. Är Jan Fyrse 8-8. Inte Olle Jakobsen i serven. Då Jensen. Vi blockar över. Goda blockar härifrån. Spännande vänner någon Jakob Petrovic. Mucho 8 till SU. Efter inte Olle Jakobsen i server. Fix där. Ja. Nils Niklasen hevar någon tja fler. För Anna Bolten i rum och här var Richtleier. Serving där. Jan Lager. Nucho. Roy Hansen. Server för fler. Och i nätet. SU Jatrata, Nucho. Det blir Oliver Jensen. Ska serva för SU. Då serva. Det tar tatt ned på momentet. Ett stämmon. Så fler ända på träd. Och har vi blockover. Olle Jakobsen är blockover. SU 8 vid 2 mån nu. 11-0. Och ja. Damer inte vänjer han och fler. Christian Mikkelsen som ber om timeout. They take a time out och står han Mucho Edlund. Oliver Jensen som klarar. Olle Jakobsen är åtta blockar och åtta stenter. Reiko Petrovic här. Det är en ny högspelare i 2 meter. Klarar i blotchen 12-0 till SU. Oliver Jensen ska serva. Hansen för längt. Face diamone, touch 12. Johan Arne Ellison Wang. Jag ser vad från Jag ska ju här stå som är. Lockover, jag ser domarna. Stiger fair till SU. Nedfeiler alltid från Fler. Sätter han touch till SU. Tighter Andersson och servan. Sunio, där kicksar här, timingen kicksar. Fyrstan touch till SU. Många väl just serving gång, samstundes stryast fler spelare i att få spel i att köra.
Teitur Andersson. Och så han lyckas vi att öka där vi jobb för netmål, men fler spelare har fätt honom vi att vinna på stiger med att det är klar i servingarna där. Det Erik kommer här. Och så är det otroligt här på bollen kommer inte skift Maja Karlsson har gjort det slam in det och bollen var helt över hina så inna. Men lyckas lägga Tyroi och SU-linon har tagit att stiger här 15 toucher är det nu 8 och det är snart 8-0 i seton. Och det här är Teitur Andersson vi ska säga för 3. Det är för längt. 11-15. Det var Nils Niklasen och Freja Serva. Kim Servan från Nils och för nete. Som sagt, i löt med Rattlianek som inte rycker av fler linnon. Rajko Petrovic servar här. Rasmus Potts. Går för att vinna häntan. Här sänder Sonny Joel Petersen klarar. 12-16. One Jakobsen ska serva. En god måltöka och Sonny Joel säger tack för det och slår handa bort med golvet 13-16. Långt skott flåbotten. Det är väl till än att väntas ner sätt någon. Ta så vitt att nu servingar gera och i första set det var väl att han för det. Så skall fler till att lyfta spel just här. Inte Oskar här står. Och han vinner bollen rätt. Sejan 13 till SU. Oskar, vi har alltså då. Serva från honom. Fler vinner handan. Roy Hentse. Trustia Mona, Fyrsan Sejan. Sonny Joel Petersen. För de andra serva. Så Nils Erik. Och slärar då i platsen. Och Eudom Achan Fjörstan till SU. Utskiftinga SU-linon utför Nils Erik Andersson. Inkjemmer Fjörstan. Görstor Johansen. Så fänger vi alltid yngsta spelaren överhuvud. Vi har spawn hopp någon in av vattlen i den för att serva nu Görstor Johansen på Fjörstan år gammal. Vi Fjörstan till någon Arichen nästan. Då servar från Görstor. Roy Hense. Jan Peter attiverar han där. Och teacher mot Nekron. Ska här stå och slära han. Så det fler. Roy Hense. Attiverar Jan Peter där. Teitur Andersson. Och det ser domar. Nästan bollen är inne. Nöjtjan Fjörstan till SU. Och attiverar Fischer Mikkelsen. Vänjar in tja. Fler om timeout. Och sista timeout har ju man där så röpt efter spelaren om färger Geistern nästan ner. Geistern att det går sportiga spelare där och vi resten tar så vi står en bokstav om lötna. Jag vill ha där att vakna och det ska. Det ständer rättligt kött och att som nämnt Sörvingar kanske kommer som det spärkliga in i distan men klarar oss att vänta första setten till att vinna på 25-22 och så gör ni alltid där spalt rättliga väl. Det var 8 Nöjtjan Fjörstan. Det låter inte vänt allt att han skulle färra att taka hetta sett i eisne. Utskifting av flere linjer, så synes jeg vet for første ferie til. Kapten Høgna Viderø kommer inn. Han kommer inn fra en annen kant under Jakobsen. Gjørstor Johansen og serveina fra tredje. For Jesøy. Atter server han vel. Nesa blir vel spalt av flere. Litt av bolten opp til Johan Arne Wang. Vi avgjør han. Kontant.
15-19. Rasmus Potts servar för Fleir. Oskar Gerastova kommer flickvande och slår ända bollen i golvet. 20-15 till SOI. Att utskiftning på SOI Nils-Erik Andersson kommer in att och Görston Johansson för ut. Nummer 8, Inchi Ole Jakobsen servar. Så Fleir. Rasmus Potts. Det tar till Andersson. Vi blockar över och kan så få ta Fältson ta få i rum. Så Fleir. Vi gör Arne Slära med tight fight. Jag ser Ötlund serving gunner. Röje Esnevel. Jag försöker kan Fleir som vi här nu. Rojense och Slära golvet. Väl spalt. Pura upp på John ut i vänster. 16-20. Roy Hensen sent klarer. Då ser vi från nästa. Kaj Andersson. Vinner att stiga och i platsen och i golvet 21-16 till SOI. Olavur Johansson ser man nu. Där är som bollen vi. Han är ivrig av flera hållna. Det kan vi i foten om Nils Niklasen. Valbjörka här. Flera färre mållägga att säga att. Roy Hensen centralt i rum. Så är det SOI. Det kommer Teitur Andersson och han knallar han i golvet. 22-16 till SOI. Fleir viewskifting ut för Roy Hensen, Ingemar Jens, här i Bollstad Mortensen. Olavur Jensen. Och Motogan kicksar till Fleir. SOI, Pajla Kås emot att vinna andra sättet och så gör det så är det 8-2-0 i sättet. Under första sättet 25-22. Olav Jensen är från träet. SOI 8-3-16. Skulle få sett på det. Nej, det ser körs ut. Vi har blockat här. Fleir tycker att stiga. Sejan 3-20. Johan Arne Willesson Vank. Så var. SOI. Oskar Herrastova. Slära han i blocken och ut. 4-26. SOI smäckfullt av sättbolten nu. Möjliga att lägga sig 8-2-0 i sättet ner i 4 FM-finalen. Och här blir Teitur Andersson ska serva. Och serva från honom. Rasmus Potts lära, men alltid han för ut. Och där ger han SOI. Lägger sig 8-2-0. Vinner andra sättet. 25-16. Vunnit av första 25-22 i halvt i hösten sett mot hver omgått i Negarive. Servingar väl stärskare från början. Och jag ska hämta också av flera linjer och där skulle svära att det att SOI tidsdagar in i en gåare rytm och sina spelarna vita kvartar skulle göra och så vidare med en tids mer örskämla i av flera linjer.
Så för att få linjen efter. Måste börja 3 sätta. Och det är alltså SOI som är kall som måste vinna förra FM-finalen. Tar jag 2-0. 25-22 och 25-16 sätter slutningen här till. Och Verda Oliver Jensen hevar in till SOI och ska sätta det igång. Och Jam vinner finare servo här. Och SOI tar börja här. Det släppt då. Där som är klar. Rajko Petrovic spelande vänjaren uppe i platsen här. Jag håller var samman vid Oskar Haraldstova. 1-0 till SOI. Oliver Jensen har servo ena för 3. Sunil Pedersen. Oskar Haraldstova slår väl. Nästan väl till mot i Raflelinon. Och så välsliga och Roa Helse. Börjar när går mot upp från Hjalmar Johansson. Där vi Roa Helse i andra bollen. 1-1. Nils Niklasen har servat för Flair. Jan Peter är här. Tider Andersson. Så vuxla domaren stiger för livet till SOI. Nedfeiler halde han vuxla för mot Flair. 2-1 till SOI. Tider Andersson servar. Får där färdra honom. Nej, det är där Richard Sunil Pedersen Hjalmar till 2-2. Roy Hense stämt klar bollen. Så SOI. Erik Andersson. Och han är inne i Asenbalteren. 3-2. Det ska bli skilliga livliga fler linjer. Först skulle ta den där bollen. Han är till att täcka. Serving Garotta. Spelande vänjaren. Rajko Petrovic och servar nu. Så buxlar domaren. Dubbelt slä i SC-hållene. Stiger för livet till fler. 3-3. Sunil Pedersen. Serva. Och kan få det färdra nu. Ja, det gör det. Vet kan inte någon att snudda där här. Det kommer fler Rasmus Pats. Slär nu i golvet. Fler nu åtta. 4-3. Sunil Pedersen ena fra 3. Atter om VS nedkanten. Och kan så. Kommer snitt atter fram här. Så det är SOI. Som Nils Erik Andersson. Slår väl. Tror jag finns ju upp att det här av Sunil. Det var högt vidare i färden rum. Olle Jakobsen. Att det kommer fler Rasmus Pats. Och över det bollen kvar för att ta händan. Oliver Jensen till Nils Erik Andersson. Slår han. Det sender flere ner i rum. Och så här släcker upp i nätet. Och här ständer nummer 16. Johan Arne Elisson Wang. Klarer. Trustar bollen i golvet. Men så är han tyvärr kommen. Skraft 9 i reisene. Jag vet inte om man kommer samman vid stöjde samman vid Inka och Ola Jakobsen. Det kan hända här. Men det är det han har kommit av fötter och så ser gott ut. 5-3 till Flair. SC8 2-0 sett om annars. Sunil Pedersen servar. Fina server som han kommer vid. Oskar Haraldstova. Och atter, nu är det Sunil Pedersen som offrar sig här ivre. För färdra som bollen för fiskan upp. Och en vanlig hävning här från SOI. Oliver Jensen som annars är spalt i all. Så Lidjas har i tropläggare här. Och inte så god löta från SOI om igen. Fler ganska... Bia Lidjas har timeon och Rajko Petrovic han tycker avlänkarna har timeon och blir de timeout. 6-3 till Flair. SC tager timeout och ska vara med 3-6. Jobba! Soka! Vamos ter
Alltså 6-3 till Flay. Sonny Joel Petersen ska serva nu. Det är nog den fjärde servan från där. Att det är en god servan. Det är trist att SLE. Heider Andersson i rummet backersleie. Så Flay här. Rasmus Potts. Kaotiskt här i SLE någon. Nu Peter Stonko lite upp när man sitter ner. Och väl vars fyra här. Ja, och Ingola Jakobsen. Ensamatler central och blockar. Två månader, 4-6. Flera av ett tvåmål. Oscar i Heraldsdalen. Rasmus Potts där han vi blockar. Högne bitar för färdra honom. Attor utav Rasmus. Så SOI, Olav Jensen hevar här till Serik Andersson. Vi blockar över bollen för ut. SOI tycker stiga. 1 månader, 5-6. Så Oscar i Heraldsdalen. Avförgjort. Flay. Butcher. Toyota Shefim. Men det är SOI som rådde vi 2-17. Vunda första 25-20 och så gör med andra sättet 25-16. Det är SOI med Serik Anderssons läraren. Ser jag väl fiskar upp här av Hjalmar Johansson. Liper in och tja Flay. SOI genom att träd till Serik. Och hälsar för fredagläkt. Men jag ser dem var det. Jag ser att stiger för över till SOI. Ute ved balten så i Ötlandförren så vet jag inte att de har den fyra. Det kunde ju se nog släkt direkt, men det var inte livast att de var utanför det. Nu lägger Mitja, 1 månader. Olav Jensen till Heider Andersson. Och Assen Balten för så ut. 8-6 till Flay. Högne vidare, säger man för Flay. Och han får akkurat och tom så i linna. 1 månader, 28. Flay med 8 vid en. Här blir inte Ole Jakobsen. Vi ska säga vad för SOI. Det kommer säga vad han och det är Roy Hensen som är uppe här med bollen för ut och så Jaulager Nucho. Det är 8-8. Och där blir inte Ole Jakobsen ena från träd. Det ser Erik Andersson, det blockar över. Väl stay för här. Han får faktiskt i lete, men skulle han inte färga nedkant i rum så vant jag att Johan Arne Ilsson Vanke steg här och blockar bollen. Flay tycker stiger mot 28. Det tar Andersson, slår han ser väl. Jalla Gratter, Nucho. Olav Jensen i serverna. Roy Hensen. Och där färdar han. Nej, det gör det inte. Flera av det. Tutsumucho. Det är en avvärd löta här och i linjen tidigast är att skiftas om att få stigen. Spännande om Anna Lie kan samla sig lökrar igen. Det är så Nils Niklasen ska gärna runt serverna. Han därför ut. Jallager. Touch. Heitor Andersson servar för SOI.
Roy Hensen med blockover. Så SJ, Reiko Petrovic, alltid har spalt vel siden han kom inn. Det steg 4 nekv. Det oppe i blokka, flere kjenner utskifting. Clement Isaksen, vi kommer inn for Nils Niklasen. Så det flere utskifting, ut nummer 20, Clement Isaksen. Og utgang nummer 6, Nils Niklasen. Rowan. Så det SJ. Oskar vid blockover, Oskar här står vid blockover. Janlager 1-2. Spännande. 3 set vi det här här. Fler skal välja ströjas på 4 då om Distren ska hålla fram. Vinner SC att sätta sig Distren. Leeward har gjort att 2-0 i setten. 25-22, 25-16 mål där första och andra setet. Det är Roy Hensi och servar för fler. Rasmus Potts lärandan får där färdra honom och färdliga kämpa här av SC-linon. Oskar här står Jan Peter Stankon. Och ta ända vidare vinna. Alla stiger. Det man ser akkurat mer. Det som är success ner SC-linjen är en geister, en vilje som är i öppna för ett steg kanske 2 hackre än det som vi man ser från fler här till det. Men det är omgång bort färre och där får färre och nekvar som man kanske helt vara färre. Det var så en minnegålserva från Reiko Petrovic. Jan lägger efter 12-12. Sune Joel Petersen, servan. Det ser Erik Andersson. Vi har en golden smash. Sune Joel Petersen sitter nere för att spela bollen spelar att höra vidare kvar i rum. Så SU igen för trätt. Går som här. Oskar här så och slår golvet 13-12 till SU. Oskar i Haraldsstoven. Flere Jaunar til 13-13. Jonar det gjelder samman. Oppi her. Så Rasmus Potts. Så er det for flere. Det ser ikke. Slår vel, men ser vel til mot her av Roa Hensi Esne. Här kommer vi till att blocka och skångas rätt fram och till Injoli Jakobsen som är störskare här. Vänder den bollen 14-13. Till SO. Urskiftning av flere linjer. Den kommer Oni Jakobsen natter. SO skifter reisen ut. Det ser Erik Andersson för ut. Och den kommer Görstur Johansson att serva. Det är 14 år gammal och ja, vi känner långt 1 meter och 6 stycken så man kan växa väl att rätt. Så vi ser det väl vi floppade. Gå serva från nästa. Här är det så. Fler och Jaunar och att det är Johan Arne Ellison vank till 14-14. Det är då att den ser kriminator Göster Frudatter och SC-linon. One Jakobsen atter til reier at serva for Fler. Og SC legger seg åt atter. Teitur Andersson slår nå i blokken ut. 15-14 til SC. Som norskast er vinner for FM-finalene. I råd har vi 2-17. Vinner på dette settet. Så her var det, kan man si, er jo hånden av stedet nå. Det er Roy Hense, Labran i bakken, men Teitur klarer her. Det er da Teitur Andersson, større av bollen i galvet. SC8 har vi 2 stiger nå, 16-14. Inchi Ole Jakobsen serva for SC. Kommer Roy Hense. Og slår det galvet. Atter et stig av måneden. 15-16.
Jan Arne och servar för fler. Det är lite tatt att ned någon, men det är fantastiskt tycker jag. Rasmus Potts brukar bara ända på honom. Och foten på andra bollen och spel. Jim så SOI Tighter knallar till och spalt en seriegående och han blir vid. Tighter Andersson kommer högt upp, snärbollen harst i golvet. Seichan 15 till SOI Fleiby runt timeout. Play take a timeout och 15 Seichan. Alltså SOI 8 vi 2 mot Stion, Seichan 15. Olav Jensen ständer klarar. Jag ser man löter domarna skulle lycka få bollar och så vidare på plats. Så fyra rätt Lars, domaren i Huvudbruksland. Olav Jensen. Gå serva. Go Jensen. Jag ska se domaren han inne eller ut. Han är inne. 16 Seichan. Axtia mål. Klämmen i saxen, servar. Jag börjar stånka till mot så det Olav Jensen. Som ser Andersson han har blockat över. Sonjol Petersen ständer här. Jaulaker Seichan. Klämmen i saxen natter. Tight Andersson. Tatt sig mot oss ner. Så det går i Hense. Tight Andersson slår väl. Och han får ut Laskvarnar. SU 8. Arjan Seichan. Tight Andersson servar. Och servar från honom. Rasmus Potts. Serge Andersson ställer nu i platsen och ut. Nu i chans Seichan Lesoi. Tider Andersson server efter. Rasmus Potts. Aldrig räcker i platsen av en där Geran. Nu i chans Arjan, Axti Amoni, alltså SU8 vid Eino. Det är 3 sättet. Det kan bli avgörande. Två SU har vunnit 2 första. 25-22, 25 Seichan. Roy Hensi jag säger för fler nu. Oskar Hälls över blockar över med bättre för ut. 20 Arjan Lesser. Och efter timeout, fler vi om den. Leifet till andra Ronaldo slår han ner. Arjan 20. Rajko Petrovic här för SOI. Som fler. Han får nät 21 Arjan till SOI som nu verkligen närskast att vinna 4 FM-finalerna. 21 Arjan, Rajko Petrovic. Och att det strides fler i smått någon.
Och han får ut 22 år chans läsor. Rajko Petrovic åter. Så nu Joel Petersen är ute i andra bollen. Nu chans 2, 3 steg månader. Och nu ska fler alltså till att Sannas här nästa gör det här om det skulle välja Sverige åter. Så nu Joel Petersen har servat. Stånd går till mot han vilket tackar ner någon kan där till vi. Där är Bruksla och tekniska filer mot SOI. Då man ser att det är inne med en net manien. 22. Still lever in. Joel Petersen. Han fjärrar akkurat i rum och så kan fler outgörande där. Johan Arne, Elisov Vang, ställer klar här. 21-22, bara extra bon. Fler och tidsje, 3 Adria. Han är annars inte häppen. Joel Petersen. Men det ska ganska skall till. Och Rajko Petrovic blir om timeout. Men det blir inte givet. Och jag syns att Michelin går här. Och så kan säga domarna, kan säga alltid att Rajko var signer att be om att det är timeout. Så ja, det här stäcker det någon. Och Joel Petersen ska serva om åter. 21-22. SJ8 vid Heinon. Joel servar nu. Så står det men Nils-Erik Andersson kommer där och slärar nu i blocken och ut 23-21 till SOI. Så droppar Rajko Petrovic så ett timeout. Oskar och här Alstovo servar för SOI. Fättlar väl till mot 3 och Jan Peter Stankon. Han får ut allt det. Ja, han får akkurat ut. Att det är ett steg måned. 22-23. Rasmus Potts har serva. Och nu skulle serverna bara sitta. Full serva från honom. Jan Peter tek mot det. Olav Jensen hever her. Ikke Olle slår hantan. Kan så flere få de fætre reson. Det er alltid der gjerne. Etter videre for henne i rom. Så at det er så. Olav hever. Det ser det knalla till set och matchboltar till SOI 2 Toyota 24-22. Nils-Erik Andersson har servat för SOI. Så tror jag att jag nu att den tar emot ner. Det har vi högt vidare vi ska få han i rum där James West med fingersläge. SOI kan utgöra nu. Det kommer tighter. Allt har blockat över bollen för ut. Bollen för ut. SOI vinner 25-22 och här vi 2-0, nej 3-0 dessa förra FM-finalerna 25-22, 25-16, 25-22 vi bara säga det här är så rotteliga uppeborre ankersvägna allt är nästan inte helt från början det var det ganska fler som spelade sin bet men alltid följande en liten ördar var kommit igång och inte så det floppa spelar i början jag första sättet med Sujan vakna i servingar och det var öle torr först så fler när tror jag att vill jag göra några vettar så samförande här från SOI och i Fyrro FM-finalen vinnarna 3-0, 25-22, 25-16 och 25-22. Stundens natur til å massiste med leieren, klokka 15:30. Och vi får få en samro här resten.
Vi tar Librøyen til SUV-akon, Jan Peter Stankon. Jan Peter, bortsett fra Sinte Trillvand i början, det var ganska fra Bauen Leon, så alltid at jag hade ganska stå alla 16-15, la 15 där första sättet härifrån. Så alltid att det fullkomliga att ta över. Vad så blev det sen? Det är nämligen akkurat så när vi tar en öl här i början. Får köra stå på blocken chocken. Och vänjer chock Raiko Andreas så skiftar sig självan in. Får mer stabila block kan och gå runt där och då placera blocken. Så var det faktiskt öl gott värspel och alla på kör öl så är gott. Blocken till time som var fantastisk och stäbafnalne. Han kör slett inte det. Och tappluda förhållsvis nämnt kan man säga. Möterna kör ästna väl chocken. Och i medan kanske till time när det säljer blocken som sviker. Vi tack så här ästna i varje spel och rättligt gott tema och allt och fler linjer. Har det läser på läxorna Arne finalen? Ja, alltså det här spelar inte något annat än underlig. Det är sånt här att gå mot och så där säljer Jan Arna som ringer varje mot men hinner tar slå som så diagonalt nästan kvar för tar det visst ha en stabil block. Inte det vi har fått block ut men vi skulle kunna välja mot det. Och här alltid Raiko gör det en goda mån till att ställa en stabil block som vi får värst utan att det blir för rotet. Det har nu vunnit 4 FM-finalerna, lejer det, det har vi alltid avgjørst. Kan det göra det nu, hålla det posture eller skulle det vänja eller kan göra det? Vi har faktiskt fri i morgon. Så det var bara avslappning i morgon och så är det dyster. Att det lejer en fokus. Men det är dysten alltid inte så nekva säga. Så han flera ner lusten med pressar men han så vinner lejer den. Hvis det vinner lejer den så är det ett sätt efter så. Det är mer en sån uppfostringsdyster kan man säga. Så här är inte liden. Först andra bein i FN Gotland eller näka. Det är länge över än. Men jag tror jag ska lucka visst nu. Tack för det. Vi förresten får en samråd med en flerspelare och det är Sune Joel Pedersen och Sune borsa från början i första sättet så halt jag att SU ganska mer eller mindre tog i desten. Ja, det är pura rätt. Alltså vi spelade helt otroligt väl att börja vi. Nog ett av bästa vi har spelat, men har vunnit för näck på att räga blocken simpelthen. Alltså smasha i blocken och ta gera där Alexander gott så det är faktiskt mer eller mindre att vinna på. Första set kanske vinna där. Alltså här gör vi redan några serverfiler men så resten av det någon skulle jag där vinna otroligt näck på block och ut så. Det är så han inte avgörs tror jag vinna till ledaren så vill alltid avgörs i en gott sätt. Vad gör det nu skulle det ta det i lötten eller skulle det vänja eller hur så för grund till han alltid avgör den ledaren. Nej, vi tar också centrala lötten och för röna fokuserar uppåt mer på att taktiska alltså vi vänjarna har ett gott upplägg men vi fyllde ju inte helt in i öllnon det är vi som är hemlig och hugga om alla uppgifterna vi tänker och så bara göra det här nästa distant det har vi akkurat det samma så ja det är bara hem och hugga. Ja men gå ett med tror och gå ett lära den. Tack för det. Ja, och hata för att vara till från Åkon här och idag. Alltså SU har vunnit för FM-finalerna 25, 22, 25, 16 och 25, 22, alltså 3-0. Vi får tacka för Åkon här idag. Oliver Wallace vid kameran och Elar Fredriksen har sagt för det. Tack för Åkon.
FN-finalen Charles Vindum 2017 med en Rock og Høje. Og som mannalene nummer 8, Johan Johansen. Nummer 2, Helga Nordendal. Nummer 3, Solskjær Henriksen. Nummer 4, Henrika Jakobsen. Nummer 5, Petra S. Hansen. Nummer 6, Elsa S. Nilsen. Nummer 6, Betja Ellingsgård. Nummer 8, Anna S. Hansen. Nummer 9, Christiana Morrison. Nummer 20, Elin Axelsen. Nummer 13, Barbara Poulsen. Nummer 15, Jorun Dag Jørgensen. Liformare Solskjær Henriksen, Venjar Elisabeth S. Rasmussen, Joppa Venjar Ruth Almenstøtter. Lie Tjakoyev, nummer 8, Lisa J. Niklasen. Nummer 7, Heidi Jakobsen. Nummer 4, Gun Zachariasen. Nummer 5, Tordus Sigbjørnsdøtter. Nummer 6, Edith E. Hansen. Nummer 6, Gurun L. Johansen. Nummer 8, Iris Kirske. Nummer 9, Solveig Mark Poulsen. Nummer 20, Elisabeth Olsen. Nummer 11, Maria Hammer Matras. Nummer 12, Ranva Dam. Nummer 16, Birgitta Eddistøyter. Nummer 16, Dreus Tryggvadetter Rikshamar. Nummer 18, Elsa Samuelsen. Liformar Torun L. Johansen. Venjar Ragnar Haraldsson. Joppa Venjar Jan Mård Hermansen. Og Lilar Hanna A. Olsen. Hjertelig velkommen til det 4. FN-finalen av Sjakk Finnmål i Flåbade 2016. Gå an dyst!
til Stavanger og første dommer Jan Hense, og andre dommer Runa Hense. Fire blått, nummer Johan Johannessen. Nummer 3, Helga Vardøda. Nummer 2, Selkjær Henriksen. Nummer 4, Petra S. Hansen. Nummer 6, Elsa S. Nilsen. Nummer 8, Anna S. Hansen. Nummer 13, Barbara Olsen. Och begynner på Jönköping, nummer 8, Lisa J. Nikolsen. Nummer 6, Eirin E. Hansen. Nummer 3, Gudrun L. Johansen. Nummer 9, Sølvei Mørk Olsen. Nummer 12, Ranva Dam. Nummer 18, Elsa Samuelsen. Nummer 11, Maria Hammer Vasslas. Den är tillbaka Elisabeth Essensen och vänner Kajaker Ragnar och Haraldsson. Ragnar Haraldsson är Johan Triss. Så fyra vi har lust att börja fyra FM-finalerna mellan KIF och Drott för löten. Drottor som är lige av första plats i Göteborg allt kappingarare och KIF som är andra plats är vi rätt att spela finalen nästa. Det blir KIF vi ska börja finalerna. Så tror jag att Gudrun Johansen är färdig och vann backlinjerna. Så jag ser att det är igång för att löta. Så brukslar domaren och så är vi färdig igång. Gudrun Johansen servar. Jag hittar Nordendal men det här blir brukslar på ena vägen för dubbelsläge i vi Drottor halvorna. Det har att säga KIF tekur första steget 1-0. Efter Gudrun Johansen. Ja, sliger. Anna Hansen. Jan till 1-1 för Drott. Hon har haft ord att göra här senast. Hon var ju en malvärje till förska kvinnelandslinjen och i fotboll. Så ser det väl här. Spalt förra året. Nu spelar hon så en FN-final och i flåboll. Ida Drottor. Och det lägger sig 8-2-1. Sevan. Elsa Nilsson gick just där men smash John Ferry neta 3-1 till KIF. Och det blir då Lisa Niklasen. Vi ska serva för KIF. Vill serva för henne. Och måste köra Barbara Paulsen. Lyper in och Drotte. KIF en mission i Karolina och time moment ända så vi att få sent om Ruben Backersläge men här är det mission. Och det är det som så Eisner och Drottor halvorna och dann har vi inte väl. Så bort Elsa Nilsen och Petra Hasson och så 4-1 till KIF. Water Lisa Niklasen i server. Shutdown. Och Nordendal för handen igång. Väl sliger. Väl Elsa Samuelsen. Drottor finner det gå av början. 8-5-1. Lisa Niklasen efter. Ser vad väl tror han. Och han
Den måtte kan ikke gå, men det er ikke trustan I gulvet. KIF-spilleren til halvtid der skulle Josh her. Så er det Drotter som tackar 4. Mikromonen 2-5. Johan Johannesen. Jag ser vad. Det är ju ser det om vi snedkanten för bollen I golvet. 3-5. Johan Johansen serverator. Efter en full server för henne. Och Johansson här där. Så kommer Sleje från Edith Hansen. Domaren Buxlar säger KIF för att stiga. Och som det är en nedfiler från Drotter till halvtid. Det var utdrag. För Drotter I KIF 8-3 mot nu 6-3. Elsa Samuelsen server för KIF. Amma Hansen slår handan. Drotter strujest från färra bollen. Det är där så från I rum. Helga Nordendal. Ja, där är ju första som bollen där. 4-6. Där är det Helga Nordendal vi ska serva för Drott. Och serva och Lisa Niklasen för Schmotek och handan. Så är bara ett steg månad. 5-6. KIF 8-1. Och serva från Helga Nordendal. Och så tror ner en av tre här. Och så Eisen går ut. Det är första KIF. Och är blocker för det. Först till det denna Drotterholmene. Och väl spalt här. Aldrig blir nummer 3 Soldier Henriksen och styr bollen fram vid blocken. Så Jaunleiker 6-6. Det är Drotter som är en trivelig Laslo av 5-1. Nu är alltså Jaunleiker. Ja så, KIF. Det är mål att tre här. Och jag slicker rättligt att Alia, men det får också slå väl I rum. Anna. En god smasher med Eisen väl till mot den. Ja, lite innan KIF. Och Arthur Drotter. Nu är det 8. Från 1-5 till 6-6. Och vi har hettat här som vi kommer att sucha det så vi vet en väldigt spännande finale. Helga Nordendal serverator. Ja, Slie, men Eisen väl mot teacher av Drotter. Och att det är uppe och blocka smashen från Solej Paulsen. Gott vägspel från Drotter att egentligen en av största KIF. Det var spalt Solej av minen. Golden Solej men hessa för där 4. Att du gott vägspel från Drotter. Där tänker mot I ötlen lötna och som Anna Hansen. Och slår han golvet. 6 till Drott. Kommer efter från 1-5 och nu är det 6. KIF ber om timeout och här skiljer vi väl. Det var räknat oss om. KIF för sista dagen avslutar här så var det 6-0. Så kommer linjen av Atlanter. Alltså 6 till Drott. Helga Nordendal har sett några fina server I rum. Och så kommer det ena träd här. Det ser så ut. Det är smasha av Edith Hansen. Men det är mot teacher I Drotterholm. Det tänker mot I ötlen lötna. Esa för ett nästa så tja. KIF Ranvatan. Till Shea Nucho.
Ralva server. Och så för längt och där ger han. Där ger han. Så drottar åtta, touch tjej. Det var nummer 6, Elsa Nilsen i förra serva. Go serva för Elsa. Och så mycket go, ja, där fanns ett fjärde honom. Mottagaren till Ramadan för skårarna. Drottar åtta vid 4. 11 tjej. Alltså go serva från Elsa Nilsen. Det kommer så KF, Eirit, slår han bollen. Anna Hansen. I rundbollen slår nästan. KF har fått honom. Ramadan slår han. Och så är det så Soldier Henriksen slår bollen i golvet. Och då man har vuxna var som bollen får ut till KF och tar Stie 8-11. Så är det Eirit Hansen. Go Sarah. Anna Hansen för loppan för Watchnon. Då Lisa Niklasen släran har förut. 12-8 till drott. Då vi rätt att det var Soldier Henriksen ska serva för drott. Och han har tagit ner någon. Jag tror att det är rummat och drotter, men så är det KF. Jag stiger av Eirit Hansen. Anna Hansen. Han får ut. Nuccio 12. Drotter och 8 vid 3 mål. Det är Solveig Paulsen. Server. Och att smashe för Eirit Hansen för inlete. 13-0 till drott. Petra Hansen server. Så Lisa Niklasen. Ja, så bollen för ut. Drottor till Gastia 3. 14-0. Där var Petra Hansen. Det ska se va. Kötte av. Och en affär är värjan till drott i här och ska vara 15-0 till drott. KF gör en utskiftning god för Lisa Niklasen, in kommer Elisabeth Olsen. Petra Hansen, sen är klara serva för drott. Kommer det? Och det är Lasse Smasherfield i lete från Elisabeth Olsen. Drotter tycker en XD 16-0. Så blir Ragnar i Haraldsdovo, vänjaren till KF om timeout. Linja vattlet natter, alltså drottor. Då tar vi Tjejstion, 16-0 i det första sättet. Petra Hansen server. Ramadan.
Drott fært var det meste i løtene. Eisen Hesson. Hesson fer og lengt. Jeg halte ikke han tog en blokk av en. Nei, ser dommerne. Seichan Nuccio til Drott. Nu fullt hammer alt av listen om løten må bare si. Elisabeth Olsen vil blokka her. Så det er Liebrin til Drott til Barbara Paulsen fra Bøtten i rom, men ja, han er inne. Han leder han færa, men han er inne. Seichan Nuccio til Drott. KF fremmer en utskifting. Seichan hever inn, Goran Paulsen for ut, og Heidi Jakobsen kommer inn. Utfyller nummer 6, Gordon N. Johansson. Utfyller nummer 7, Heidi Jakobsen. Petra Hansen, hun kan holde fram i reserva, det gjør nu. Og en super serve fra henne. Maria Hammer Matras, Lissi Barncha, KF fighter sin i retro, men ikke fælt fra noen. Nuccio til Drott. Det blir en av roende her, altså. Var det 8-4-1-5, men siden tok det fullkomne giver. Og Drott stagnerer veldig, det så gjør det. Det er i nettet, og det er ut. Det er Løyte som rykker, Tjadam og Rei i løtene. Og samståndes er det bare en verleik at ta i smashen i area all right. Så er det utrolig raskere i at Drott holder at ta imot dem. Her er atter styrast der KF-spillerne. Og en tekniske feiler, dobbeltslag i Vichar KF er 21-0 til Drott. Men det har vantat at så stor måneder skulle være i løpet av sett i det, men okej, det er ikke nytt den. Det stender ikke til KF, men Drottor er flikkvann i løtene. Torde Sigbjørn starter kommer inn for Eirit Hansen. Elisabeth Olsen, og i nettet. Det er i nettet. Og det er jo de linjene i løtene til KF. Jeg skal se om det anses her. Sparska Barstøy, sånn snart. Ikke så hardt for at dommeren ikke er gått, men å fære vite fra dommeren at han setter. 22-0 til Drott. Atter en god server fra Petra Hansen. Jeg har ikke talt hos Landsjø. Nekva server hun er sendt av Stea Rianno. Her kommer Drotter atter. Da er Helga Nordendal. Og en matchstid til Drott. 23-0. Peter gir kjøttet av sjåvandet der Røya når Biltru løten med Drotterspillerne. Eisen i hæsen får der Fædra. Det er ikke nækka færre gulv i løtene. Langs utja om Rannat Am kan klare det. Her gjør han. Så sverre i KF etter et tiltrangt stig. Lengst siden der har vunnet en dag. 23-20. Nordendal. Svean i blokken og i gulvet. Han har rikk for å sette bulten her til Drott der gjør 24-20. Det blir Anna Hansen, stersker servere. Vi skal være en avgjør her. Her kommer han. Sender en kanonkule av sted og avgjør 25-20 til Drott. Og trolig at det skulle være så større måneder at det har vært annet som er råknet vi. Og sjålvan de eisene til avhverta og i her som sett noen er at trygt et lei KF et skifte fra byrjan og det her som for oss der var 8-5-1 og så bra ut sett fullkomlige Drottor vinner 25-20.
Så för jag vet lort att börja efter för att låta Drotter 8-1-0 vinna första setet så synjande 25-12. Det kan söka om KF kan svära att det här. Och tar vi rör nummer 5, Petra Hansen, servar ser väl och i första setet. Som ska se dock en gång till. Så är hon till Reier. Kommer servarna. Då servar att resa för. Jag kan se att KF gör här. Jag sa för inte så väl ett mål men helt inte. Så det var lätt när vi har Drotterholm Michelin gång först och tag handabollen så Drotter lägger sig 8-1-0. Lyshi bara en chata mot Korum Johansson för att serva. Det är Drotter. Och att det bruksla. Dubbelslä i Drotterholmen. 2-0 till KF. Jag känner så från första setet så det är inte nerva drott. Selanek. Det var att han för 1-5 och vunnit 25-20. Anna Hansen. Välslige, ser välslige av Anna Hansen. 1-2. Och hon får Amanda serva. Kommer och serverne. Och hon får längt. 3-1 till drott. Nummer 1, Lisa Niklasen servar för KF. Välstig här av Elsa Nilsen. Och man i hatten vid någon. Nickar ståvan 2-3. Johan Johannesson ställer klara serva. Och servar för henne. Välstig. Nummer 6, Eirit Hansen till 4-2. Det är Iris Kirske. Just det jag serva. Vilka Nordendal. Och så är det golvet. Axtia Mona 3-4. KF 8-1. Helga Nordendal server. Här är KF. Och blockar. Elsa Nilsen vill blocka, men här handlar Lou Barton. Så är det KF. Solly Paulsen och skal loppan på pumpblocken, men det är ett man sitter för nedkanten och nyra tror jag Galvechane 4-4. Helga Nordendal server i server väl i första set nu. Gammal damsläger. Jag tänker av Barbara Paulsen, vi går in och tar Drotte. Det är så hinlig i pröven. Maria Matsasi på botten. Och alltid har som fel och i nedkanten och retur. 5-4 till KF. Ranvatam för server. Första fyra matcher kör en god mottagare för Drotte och här börjar Rösaier. Sex 4 till KF. Ramadam server. Och inte en god server för henne. Vanlig server. Det kan han alls inte. Undermäta 5-6. Drotter vid serven nu. Elsa Nilsen. Ivet vid Slannon. Eirit Hansen. Anna Hansen slår handen i rum. Så KF.
Solly Paulsen. Ikke vunnet sånne klapper av mine. Helt få faktisk. Og nå til at hun plier å komme av i. Ja, som for ut. Jan Lager 6-6 her i Ørn og Sette. Drotter og 8-1-0 i Setten. Vunnet første settet 25-touch. Elsa Nilsen server. God server fra henne. Oi, jeg som ballen dukker. Nekva Feron og så sløter han for akkurat på nedkampen og så dukker han i mot gulven og nesten omøvelig at fenkas ned. Og server vel etter det seg for. Eirit Hansen vinner handen. Jan Lager, Shea. Og for det server. Eirit Hansen for det KF. Lisa Niklasen kommer opp her. Vinner stiger for KF. Så er Kalfinger etter 8 tjej. Barbara teker i måte. Barbara Paulsen. Soldier Henriksen. Og Janar til 8-8. Soldier ser til Reier og server. Så etter jeg vet at hun vil blokke. Solly Paulsen. Anna Hansen slår handen. Vi har tid mot det av Maria. Godt veldig spill fra Drotti her, som sørger for at her nå legger seg 8-28. Soldier Henriksen, en fra 3. Ramad Am til måte. Paulsen. Andan ball til Vekar og Etla. Det er alltid der ved kanteren Lisa Niklasen kom opp her. Vekar har fullkomlig skarpt, så han får flere meter der backlinjene. 28 til Drott. Soldier ble via serva. Solly Paulsen, heldig kjesafer. Det skal være i spillet i her til, Drotter. Og vi har spalt i SFR av Lise Niklasen. Ser Toma Plåse og styrer honom vid Finkla Spursjonen. Benkar Nocho Tucho. Solly Paulsen har sett. Anna Hansen stand. Og her er Michelin ga Drottelinon, Angen teker han da bolten her. Så Jan Lager, Tucho. Solly Paulsen server. Det er sli her. KF teker leisen etter, Edlov og Tucho. Petra Hansen server, hun server vel. Lisa Niklasen. Og Sinferi Nete. 12 toucher til Drott. Petra server nok og tett. Kjører Lisa Niklasen. Litt bøtten i Drott og holdene. Ikke med Anna Hansen og slår hardt. Det er alltid ikke måte Ramad Am. Det er Eirik Hansen i slærende rom. Helga Nordendal. Og jeg har 20 bolten. 13 touch til Drott. KF blir om timeout.
Setter och så var det Hutchett 13. Malin innatur, trotter 8 vid Simon Stion, 13 toucho. Petra Hansen servar, go servar fra henne. Maria Matas tycker emot det. Lisa Niklasen, vi blockar, trottnar KF Karolina för trätt. Edith Hansen här. Jag kan ha en trottspelare av genom och så skulle där finns ju Petra här som en mission igen gå drotterhållande gör att KF tycker stiga 11-13. Det är alltså drotter som är 8-1-0. De första sättet 25-20. Gurun Johansson servar. Henke Mordendal. Maria Matastik mot den. Lisa Niklasen kommer här. Och vinner Eisne stiger för KF. Så är bara 1 stig av målet. 12-13. Gurun Johansson kommer efter det. Anna Hansen. Göran Madam. Det här kan som varit någon tager som så Anchen. Så Jan Lager 13-13. Och så är det drotter i ber om timeout. Lägger Bullshit kommer av i den sätter och så är A13. Jan Lager 13-13, Gurun Johansson och servar för KF. Jag bara tycker vi mot Barbara Paulsen, Richard Anna Hansen. Gurun först för Rasenborgsmål, 14-13 till drott. Anna Hansen servar. Och han får längt, Jan Lager efter, 14-14. Lisa Niklasen servar. Lisa Nilsen är blocka, drotter, by KF. Edith Hansen. Vinnerstiga, 15-14 till KF. Spännande sätt vi tar här. KF 8-15-14. Drotter 8-1-0-17. Lisa Niklasen med serverna. Anna Hansen stähandan. Och så. Han får ut. Atter Jan Lager. 15-15. Edith Hansen. KF. Edith Hansen i blockan. Gott vei spel från KF. KF är för Drottervarda. Så är det Drotter. Här blir Bruksla. 16-15 till KF. Dobostlär via Drotterhållene. Så är det Iris Kirske.
Hansen stand down väl i rum. Det tror på omstånd. Solveig Paulsen. Ja, och den där in i neten om Soldier Henriksen. Så KF teker att stiga här. Där Öcha, Sejan 15 nu. Så kan det skulle svära efter Jonas Lätter ett sätt om. Att det hit så rutteliga, touch och 25. Men här är väl Iris Kirske. Andra mål kan ligga tatt av neten. Så bruksna domaren Toboslia en annan för i KF hållne Achan 15 till KF drottor några tekniska fel i lötna. Vi ska skriva den shot där och släppa sig var innan fältet. Det är här. Och alltså en ganska för ut av vet inte men det vill jag så tagga. Anna Hansen slår inte. Ja så. Linus Strujas finns nu i stinon. Ja, Ivtrak. Ja. Goron Johansson, här var någon KF. 16 matcher, 2 månader KF och 2 månader. Elka Nordendal, vi sände några Ordas kanonkuler och nät i första setet. Så var ju rätt första gabbalt där ja. Långt så jag står här. Efter en gång så var för henne, men det alltid mot ja Mario Matras. Liper någon KF. Så kan drotta röna sig här. Och Elsa Nilsson slära, men KF är fast honom. Lisa Niklasen kvar i rum. Sen får vi nät och det nu är 16 till KF. Det är helt ganska gott att göra rätt matchen, men han får ner till World. Nu är 16 till KF. Ramadam ska säga va? Nordendals länder nu rum, så det KF. Solveig Paulsen. Det är inte ytterligare så bultarna som hon kan slå i drottnen. Så tjej. Så vill jag då spela ut av kanten. Och blocka, men han lever den. Det är Eilert Hansen i centrum i rum. Soldier Henriksen, out i ända bollen. Sejan Nujcan. Ja, här var någon chans. Klotte. Petra Hansen med drone. Så var det Elsa Nilsen, ser väl första setet. Det är med gå serva. Så jag det är så en dockar, jag fer och nästan. Så på KF att ta emot den. Anna Hansen. Alltid mot Jöran Lise Niklasen. Och här där sjuas det. Så mycket näkva nu bara ett steg månen. Achan Nujcan. Och att Elsa Nilsen att serva och lägger ett öde trusta KF i sönder servon. Tre safer. Anna Hansen. Han var damt till väl mot den. Goron till Lisa Niklasen. Eilert Hansen vill blocka. Maria Matras till väl mot den. Så där Solveig Paulsen med, men det klarar att ta emot slända för henne. Anna Hansen. Out i ena bollen. Nujcan. Så är han lägger. Nu var stil att traktor vid 8-1-0 och sätter. Elsa Nilsson ser att det väl. Så kommer Anna Hansen. Så jag går taker hända bollen. Solveig Paulsen slår handen. Då får det färd honom. Anna. Slår väl. Kan så. Lisa Niklasen. Där färd honom. Går Johansson sänder i rum. Soldier Henriksen. Väl arbetar Ramadan. Färda bollen upp efter. Här är de. Not so happen. Soldier Henriksen om det är nedkanten för andra bollen i golvet. 20 till drott. Elsa Nilsen, hon är bra fram i att serva KF en utskiftning, Inchim och Elisabeth Olsen för Eilert Hansen.
Gruppen nummer 6, Henrik Johansson, inte nummer 20, Elisabeth Olsen. Så kommer servan fra Elsa. Hesafer foran og lengt i anlegger 2020. Og det er så. Ikke så lenge var Ira som aldri. Det er til Arne Virlia, beste serveren i Hestentesten nå. Elsa Nielsen. 2020. Og det er Elisabeth Olsen som just er kommet inn, og vi skal omhandle serveren. Da måtte kan ikke gå, men det får han i rom. Da skulle KF kanskje avgjørst. Så ikke om det kanskje fungerer det her. Solveig. Så er det Drotter. Anna Hansen. Alt ikke mot Lise Niklasen. Og så kikser Hevensen til Torun Johansen. Til dobbeltsned. Vi kjører Hevensen. Drotter legger seg opp etter 21-20. Utskifting Torun Johansen for ut. Og kommer Heidi Jakobsen. Och gästföreningen gruppen nummer 6, Torun eller Johansen, inte nummer 3, Heidi Jakobsen. Solskjær Henriksen gjør sin dreier av serven. Gå serva fra henne. Lisa Niklasen. Det er en av truslene fra Viblatsjnå, men han kommer i rett av KF-holdene. Buksa damaren. Dobbeltsned, en fyr fra KF. Dyrer tekniske feiler i løtene. Drotteråta 22-20. Og Ragnar i Herald står og venner til KF blir om timeout. KF tager timeout og stavler til 20-23. Kommer linje av Vettlen etter. Drotter Trøysti fra Ledjas 8-2-0 i setten. Her er 8-2-20. Her er Jørgen Setti 8-1-0 i setten. Solskjær Henriksen for serva. Lisa Niklasen til smasher. Solskjær Henriksen til måte. Her er Anna Hansen. Om jeg snutter KF-lige, men det får fært av noen. At det er Lisa Niklasen her. Vi skylder slæ av i KF-lige men det er ikke Anna så her. Maria Matras til måte. Lisa Niklasen kommer her. Lisa får fært slæ av, men han får ut. Han får ut. 23-20. Solskjær Henriksen og server henne på tredje. De server fra henne. Jeg synes ikke om Drotter kan vinne seg settbalt der her. Det her der. 24-20. Anna Hansen spør opp i her. Fyra settbalt der til Drotter. 24-20. Utskifting til KF for Almadam kommer ut. Inn kommer Tortis Sigurbjørnstedt. Almadam, inn nummer 5, Tortis Sigurbjørnstedt. Så server Solskjær Henriksen. Gå server fra henne. Fått der fætras ned i vest. Det gjør der. Så sitter fættar ved det sørste jeg har sett noen. Jeg har blokket over. Så kan KF rennes her. Solly Paulsen, hon vill blocka och han lever den. Det kommer livet till KF-fallna. Det styrs olja väl. Det är Drotte. Lisa Niklasen kommer här. Hon vill resten blocka. Drotte i KF, ena för träd. Så kan Drotte rennas här. Det var till Anna Hansen. Vi har alltid inte måte av Elisabeth Olsen. Lisa Niklasen kommer här. Hon vill blocka. Bollen för ut. KF vinner detta stiget. 21-24. Drotter. Og tar vinner bollen. 25-21.
Anna Hansen er kjørt da. 2-0 til Drott. Rockner vann andra sättet, 22-1 1-0 till Drott. Så færer vi i gang dator. Drotter altså 8-2-0 i setten. 25-20 og 25-21 har det vunnet første og andre settet. Her færer vi i gang dator til KIF i server. Dobbeltslag fra Drotte. KIF Leksiata. Vi tar Leksiata og det er første og øvrigt settet jeg har vunnet den første bolten. Og neste om jeg minnes rett. Her blir altså Heidi Jakobsen vi skal serve. Og da server Ekmast Alls ikke. Her er 1-1. Så server Anna Hansen for Drott. Og her kikser det til KIF. Dobbeltslag, da ser han hver tekniske feil. Her til må bare si ikke vi der til KIF. Der kommer spela ser godt
fotbollsspel, men det har vi ett äntligen gåar från Diamond. Vi sitter bakom här. Stojast och neck från första spelen och Jassar. Och jag tror att det är inte bara att ta mot serven från Anna Hansen, men servar väl. Trottar 8-3-1. Ramadan kommer här. Kan Nordendal. Det är blockat. 3-2. 2-3. Trottar 8-1. Lisa Niklasen servar. Barbara Paulsen lyfter han upp till 6-aren. Elsa Nilsen. Elisabeth Olsen är med att trycka handen i rum. Jägar Blatchen och bollen för ut och så Jan Lager 3-3. Lisa Niklasen med serven där. Barbara Paulsen för Echardja. Måltryck i handabollen. 4-3 till KF. Ramadan. Man vinner av Stig, men det får färdra honom. Christian Hansen är sin i rum. Iris Kirske. Så att det drotter. Och väl slig här. Ja, Elsa Nilsen. Jaunar. 4-4. Johan Johannesson vid serven. Ramadan här. Väl slig. Drotter i KF 8-5-4. Iris Kirske serva. God serva för henne. Elsa Nilsen vid slandet med. Richard KF. Elisabeth Olsen slår harsh, men är blocka. KF var en för träd efter Elisabeth Olsen. Så drotter. Elsa Nilsen blockar Esne. Och halta som börjar hälsar inne. Det gör han. Och leder affära varnar att han fyller ut, men han detta ligger av Sojlinna 6-4 till KF. Iris Kirske servar. Och att det är blockaren till KF här ska vara 6-4. Servanta Iris Ferineta, så är 5-6. Helga Nordendal ska serva. Och serva från Helga. Så bara ett steg månad, 6-6. Det får ju svärdra som bollen är. Tjej i stövan nu. Det drattar så till 8 vi. Tveimond sätter hon emot Onkol. Helga Nordendal servar. Det är en super tjej för Helga. Servar fantastiska väl. Det är som det snart. Och Ragnar Herstov och Vanjeric har KF blir hon out. Det finns det nog 4-5 större. Tjej 8.
Så klart blir det Helga gjør seg til veier å serva for drott. Det er 8-8 tjej, og det er 8-2-0 setto. At det server noen vel. Så kommer KF, Ramadam for han i rom i en bakkersleie. Så det drottor. Og det Soldier Henriksen, spøtter Lestla til Mucho tjej. Helga Nordendal server. Elisabeth Olsen. Så drottor. Alls Mashicha, Elsa Nilsson för Unete. Axtia Mone, 8-9. Ramadam server för KF. Och för Unete. Smash från Ramadan. Touch 8 till trott. Så server Elsa Nilsen. Gå server från henne. Anna Hansen. Stenhardt. Så. Akkurat Anna Hansen här. Ja, mot inte. Drotter en på träd. Men alltså för golvet. Det är Petra Hansen, Hevaren Tjadamon. Så vi hade snöjt i KF-lige. Vi har kvar annan bulten i bron. Äntligen att Hevan till en villäggare. Utskiftning av KF-lige någon. Inte mor Tardus Sigurdsdötter ut för Ganvadam. KF-lige ut nummer 12, Rangadam. Och inte nummer 5, Tardus Sigurdsdötter. Elsa Nilsen har servat för drott. Alltså för att lägga för ut. Mucho Etlevo. Och tar vi Elisabeth Olsen ska serva för drott. Nej, KF, varsågod. Anna Hansen här. Lisa Niklasen, men drotter för Fädranen. Och här så får det ut. Här så får det ut. Smash från Solly Paulsen för ut. 12-0 till drott. Det var Heina Karlsmark en 6 här. Jag tycker att det ska bli 3-0. Jag har vunnit. Det är först sett med 25 touch det första. Och det står många så 25-21. Det är 8-12. Soldier Henriksen i reserva. Och väl placerade här av Solly Paulsen. Vi finkar stanna. Touch 12. Drotter utskiftning ut för Johan Johannesen. En kommer Betty A. Endingskort. Drotter utskiftning ut för Johan Johannesen. En kommer Betty A. Endingskort. Solly Paulsen. Lisa Nilsen slår hantarna för ut. Så bara stämmorna. KF 1, drotter 12. Solly Paulsen och servator. Jasli av Anna Hansen. Och till 13-1 till drott. Så Petra Hansen är server. Och där får Fädran ju. Så drotter röna sig. Mycket spelare som kommer in. Betty A. Endingskort står hantan. Lisa Niklasen från Nivån. Drotter röna sig efter. Där var Helga Nordendal slära. Nu vinner han. Första 1-2 till drott. Jag måste säga att väl heva här. Petra Hansen server. Lisa Niklasen.
Ja, sen för ut. Nej, jag tar sig att han har rätt i blocken till KF av en, men inte han gjort det. Men jag vet att de är ganska bättre än det och Sanders för en bättre fyra. Lugga mycket. KF teker att stiga. Kalv fyrstan. Lisa Niklasen server. Helga Martindal. Slän i blocken och ut 15-12 till drott. Anna Hansen server. Och han får länk. Han får allt och länk. Smash ifrån Tordes Sigurdsdottir och så blir KF en timeout. KF får starta timeout och så är det 16. –12 till drott. Anna Hansen server. Och där får inte mottagna. Där får inte mottagna. 16-12 till drott. Allt bänder då att här för att vinna Kyrro FM-finalerna. Men det är dock inte sälja några Arnon Leo. Toyota 2-0 och Toyota 16-12 i 3 sättet. Anna Hansen server. Tordes Sigurdsdottir för andra ballen. Men det kommer inte slå. Här kommer inte smash från KF. Men det kommer det från drotten. Vi slutar batteri här. Martindal. Red blocka. Gott vägspel från Iris Kirske och Tordes Sigurdsdottir. Från andra ballen i Romater. 13-16. Lisa Niklasen server. Anna Hansen. Isabel Olsen. Vi känner med retur i Brattra KF-hållna. Bra spalt där till Helga Martindal. Men nu först stort smash någon. Och Nira sig sjåvande. Några stig av henne. Hej. Mest som alla högre söjer på öppna här. Så det är bara tryggt i månad. 14-16. Där blir Lisa Niklasen vi ska säga. Och så ända bollen ut. Det är Ellingskort. Sejan 15 till trott. Lisa Niklasen serverar. Och KF tecknar steget rätt. Jag ser inte om det här spelarna skulle grävas in i att det var i distant. Det är väldigt gott för samfinalerna. Trottor blir om timeout. Vänjar Elisabeth Rasmussen blir om timeout. Dr. Vincent och så är det 16. Sejan 16 till drott. KF server. Lisa Niklasen. Anna Hansen. Elisabeth Olsen, det blockar. KF tar en efter.
som blocker för här. Så det KF. Elisabeth Olsen. En tryck på bollen här. Anna Hansen. Man vinner med väl arbetat här. Ja. Han det är ligger med chest. Det är hard to sig snart. Men så fixar smash John Jason till vara. Johanna. Drottor Öcher 18-16. Det är Betty A. Ellensgård, vi ska se va? Halda för ut. Här gör han. Jag lyser av KF-linon. Seichan Acha. Ett spännande trea set här. Det är Iris Kirske, vi ska se va? Det gör väl. Anna Hansen stänger inte han. Och han blir nere. Jallagur. Acha. Iris Kirske ända för trätt. Och ser va? Anna Hansen. Snäran. Rasten halvtid går till Eran. Han får själva backlinjerna. Nöjchan Achan. Helga Lordendal som servar väl. Just det som ska serva nu. KF är svärt honom. 20 Achan till drott. Eiri Hansen kommer in för Lisa Niklasen. KF kommer in och Lisa Niklasen. 6 Erik E. Hansen. Så klart till Helge Nordendal att serva. Att han går serva för henne. För att drotta färd på hästen. Det är alltid att det gör det. Helge Nordendal färd med rum. Solveig Paulsen vid blocken. Den har haft ytterligare fäder av henne. Och så får bollen i nätet. 21-18 till drott. KF är när utskiftning av träd. Ranvadam in 4. Tordes Sigurbjörnsdötter. KF kommer in och nummer 5. Tordes Sigurbjörnsdötter. In nummer 12. Ranvadam. Helga Nordendal. Så var nu till stavan 21-18 till drott som kan vinna disten om det vinner det sett här. Ramadam släran och i nätet 22-18 drott. Ja, man bara säga att det här bara inte riktigt KF för det. Alls inte. Skiftet där här bara. Gorun Johansen kommer in för nummer 3. Heidi Jakobsen. Nummer 3 Heidi Jakobsen. Och nummer 6 Gorun eller Johansen. Helga Nordendal servar. Elisabeth Olsen släran. Barbara Paulsen i golven och författar honom. Rasli här och Elsa Nilsen. Bolten kommer i tur. Efter Elsa. Efter blocka. KF kan röjna henne för träd. Anna Hansen. Och där vinner så här ett steg. Ett träd. 23-18. Ett steg från att ha match. Sett och matchbattar. Och så som Helga har serva här till listan så kan det väl hända nu. Det kommer serva för henne. Det är alltid inte mot Jesper. Solveig Paulsen och blocka. 24-18 till drott. Nu har vi 6 set och matchbattar och skåren chatta man. Reisa sig upp. Klappa. Helga Nordendal servar och han för nätet. Nu är han 24. Den sjåvande drotter flere möjligheter att säga att avgöra det här. Ranvadam ska säga för KF. Det är så. Och så drotter avgör det här. Det var Elsa Nilsen. Blockar över överut. Drotter vinner pura greit. Fyra finalerna 3-0. Och sjåvande stor glädje av vinnande linan här. 8
Størvis Havasteg vil jeg si vinner der 3-0 av KF. Ikke er vant at jeg får vinne så greit. Første stedet vinner der 25-20, siden 25-21 og så 25 Nøytjan, så nekv at gjøre her til KF og den 17. finalene som verror leierdegen. Line tackar han för testen och det blir alltså leierdegen. Tar skal vi se det Eisen av en mansfinal var tredje. Vi kunne si at det SOI Eisen vann mansfinalen av 3-0, 25-20, 25-16, 25-22. Jeg vil gjenta gruslet her, 3-0 til Drott. 25-20, 25-21, 25-19. For jeg vet om vi kan få Åri og Akran spillere Kleiman. Fotballnatten leierdegen, tar underbygget klokken 13. Go question. Sitter du der? Han ser filmer. Ja, jeg har Anna Hansen ved Marier. Anna, til vinner rettelig greit. 3-0. Selv det var 8 for Distrin Byrja. Da skal det KF. Det kommer 8-5-1. Men så tenker jeg det fullkomlige iver. Ja, jeg har alltid at ta finker der som service hvis du tråkene køyre. Ganske eisende måltekner ikke sin utla bygger vi. Så ta finker det her som å køyre, så gjør det spillene ikke lettere tråkken. Så ja. Varje spel godt. Jeg har alltid at man satt hukt at det tog imot til aller meste som KF kom vi. Ja, vi pleier alltid å kjempe oss vel, og vi tar opp sammen for at det skulle ikke bare styrke gulv utan vi tar snød ved gulven, så ja. Det er ikke nok så vel. Så var det ikke nærmere miskyldinger, men annars så helt ok. Og sen av viken så det to Malmö av fotbollslandslinjen. Jeg hadde spilt det kom vi gjøre. Og meine han siste lysten her mot Torskala, han var ikke bare en lever, så skulle du stande her. Hvordan er det for det? Nei, jeg vet ikke. Altså, vi skal bare smalt stykker akkurat på henne, men det kan det gå på vi, jeg har ikke med det. Nei, jeg kan si at det er 4 siden han tror ikke av landslinjen, så atrer det. Og jeg kan ikke for at du vil gjerne klare til heimleier. Ja, så var det. Altså, nu har vi tatt 2 år, ja, nu skal vi da så ha det hjemme. Du er ikke det på et år. Ja, takk for det, og gå etter leier. Ja, så takk. Takk for det. Ja, og vi får at takke for åkken her. Det ble altså 3-0 til Drott mot KF. For det vann SOI og flere til mannen. Eisen 3-0, så 4 bels kan vi si at så godt ut til Drott og SOI, men altså han ikke avgjørsten. Vi skulle ha en final og at at leierdegen, og her det så løsner av vinner til Ali som tappte og i det. Så vi et så kallet guldsett spalt. Her spalt vi oppe i 15 og til avgjør alt. Men 4 bils for jeg vil takke for jokken her. Olavur Volles over Steihandan Kamreie og jeg Lars Fredriksen og sagt fra Disney. Takk for jokken.